Spel, ladda om, ladda om. Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomil och välkomna tillbaka till lite AK på min lilla YouTube-kanal. Tänkte faktiskt att vi skulle kolla lite på en sak i början på... Oh, nu är jag full igen. Börja titta lite på en sak här i början på mig i alla fall. Jag har börjat och bygga en liten plattform här har jag gjort. Jag har letat runt lite i världen när jag kan, som sagt, tänka mig och bygga en bas. Men jag tror faktiskt att... vi ska nog försöka hålla oss till här faktiskt, där vi bosatt oss. en helt random plats helt enkelt. Och det är inte sådär, sådär jättedålig plats ändå att bo på. Enligt min mening i alla fall. För vi har nästan lika långt till allting har vi härifrån. Så jag börjat på en stor stenplattform här har jag gjort. Så jag tänkte vi skulle börja bygga på lite så småningom. Just nu så tror jag den är... 12 gånger 12 kommer den att bli. Och det var då jag insåg också hur stora de här drakarna var. Jag tror faktiskt att skulle man få för sig och bygga en plattform enbart bara för en drake. Så tror jag det är 8 stycken sådana här foundation. Vi kan ju räkna. Nej, svanstoppen är inte med där. Svanstoppen är egentligen med. Härifrån. Ska man vara riktigt noga så är det egentligen här. Från det här foundation. Men vi räknar från den här. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 foundation lång. Ska man bygga ett hus och ha drakar i? Ja. Jag tror inte det. Utan vi ska nog försöka hitta något ställe där vi kan förvara drakar istället. Sen så... så att det var någon som skrev en kommentar på förra videon när vi tämde upp en massa olika dinosaurier. Det var någon som undrade hur stora dinosaurier man kan lyfta med en sån här drake. Och det vet faktiskt inte jag. Det har inte jag testat. Så jag tänkte faktiskt att vi skulle gå åka ut och göra ett lite snabbtest. Tänkte jag se om vi inte kan hitta någon paraser eller någon T-rex eller någonting vi kan prova och lyfta. Bara kolla level på den här T-rexen först. Level 8 är det. Kan vi lyfta T-rexar? Nej, det känns inte som att vi kan göra det. Har vi någon Paraseraphium? Heter hon det? Jag tror det. Där har vi en paraser. Kan vi lyfta dig? Det verkar inte sådär. Jag bara dubbelkolla här en sak. Kan vi lyfta någonting överhuvudtaget? Visst kan vi det. Ja, vi kan lyfta med en tag och bird. Men i alla fall, som sagt, jag vet inte riktigt vart gränsen går på hur mycket man kan lyfta. Det där lär ju vara en rock element roll. Det går ju inte. Ja, level 48. Men det ska vi inte tämja någon i det här avsnittet. Av fall. Kan vi landa här? Vi kan landa här. Kan vi även hoppa av här? Just det, en annan sak med de här drakarna också som jag glömt att visa. Det är att de fungerar precis på samma sätt som Quetzalcoatl. Man kan hoppa av på dem mitt i luften. Men i alla fall. Jag tror vi gör så att vi tar och landar här igen. Där vi stod här. Kan vi landa? Sådär. Jättesnälla. Bra. Tack. Och sen ska vi se. Kan vi komma upp på den här bergsklippan? Jag vill se gärna upp på den här. Kan vi komma? Nej. Kan vi inte? Jo, vi ska. Jag tror det var Katlas svans som slås faktiskt. Den där rockelementrallen där. Den är ju faktiskt lite lockande. Men samtidigt är den bara i level 48. Jag skulle gärna vilja hitta en lite högre levelad rockelementroll. Skulle jag. Jag tror faktiskt vi... Okej. Okay. Och ni ser den stenen här borta. Det var där vi stod som vi hittade Dodecarusen, Morellatopsen och Tarrobörden. 116, 120, 120. Paraser 116. Det känns som att det här är ett sånt ställe faktiskt där det kan spåna rätt så höglevlade djur. gör det. Förresten, frågan är... Den är T-rexen där.
Hur långt kan man skjuta? Med ett sånt här gevär. Kan vi träffa han härifrån? Tror ni det? Jag vet inte, våga skjuta. Ja, det känns inte som sådana. Kan vi få den? Jag tror jag så att vi flyger lite närmare den där T-Rex, tror jag vi gör. Och sen. Ska vi se, kan han få oss och attackera? Jag skulle gärna vilja testa en sak. Om vi sätter oss här. Anfaller du oss då? Det är också en sak jag inte riktigt har testat faktiskt när det gäller den här en drake. Vad är det för djur som anfaller drakar? Jag vet faktiskt inte. Det är likadant med rock elementroll, en sån som vi har här. Det är likadant med dem. Jag vet faktiskt inte vad det är för djur som anfaller. Om man skulle åka ut för någonting sånt. Nu är det här T-rexen här igen. Nej, jag tror vi gör så att vi tar och sätter oss här uppe igen. Vi tar och chillar lite. Tyckte om det här stället. Kan vi träffa den här T-rexen härifrån nu? Är frågan. Nu måste vi kunna träffa. Oh, det är dart jag skjuter med. Tänkte inte riktigt på det. Men! Vart är du? T-rex? T-rex? Jag ser ingen T-rex! Är det någon som ser en T-rex här någonstans? Där är T-rex. Men jag tror faktiskt att fortsätter. Jag skulle gärna vilja ha en T-rex faktiskt. Den där darten. Den gillar jag. Jag tror faktiskt att vi gör så att vi tar och tämjer upp den här T-rexen som vi har här. Som vi har börjat att skjuta lite på. Men här var verkligen inget bra ställe och skjuta ifrån. Kan vi komma upp till det, Katla? Eller är det kört nu när vi åkt ner så här långt? Jag tror faktiskt att det är så dumt att hoppar jag av Katla här nu så vill hon, ja, då vill han sätta sig på marken. Frågan är, kommer den där T-rexen upp här? Vi sätter oss här. Kan vi skjuta på dig härifrån? Ah, vi har börjat en tämning utan T-rex! Har vi gjort det? I vilket fall nu i alla fall har vi gjort. Kan du komma upp här med dina små armar? Det är frågan. Kan du göra det? Kommer jag få en väldigt stor överraskning när du väl kommer komma upp? För springer du för? Du kan ju inte fly! Eller letar du en annan väg att komma upp till mig kanske? Så kan det också vara. Men i alla fall, jag tror att du verkar vara väldigt snung ut av dig i vilket fall. Du kan ju inte redan fly. Då måste du vara i väldigt, väldigt låg level. Där! Vill du stå där? Du får jättegärna stå där. Ja, du försöker inte fly i alla fall. Det verkar precis som att du letade efter en väg runt och hittade oss. Det är inget annat här förresten så kan anfalla oss. Det verkar inte sådana. Hörru du, vart ska du? Jag vill att du ska... Jag behöver T-rex! Jag vill ha T-rex! Du kommer inte upp nu va? Du har tittat... Nej, bra. Man vet aldrig. Ibland så hittar de vägar runt rätt sån där. Katla verkar också vara rätt så safe där. Jag bara väntar på att när jag om tittar på Katla att han ska hitta en väg upp. Typ som där? Eller? Nu skulle jag inte förvåna mig om den här T-rexen försöker... Fly faktiskt. Jag tror nu får vi nog ta Katla och försöka sticka efter tror jag. Kan vi landa då? Och upp. Är det så här man kommer att få hålla på nu? Spel. Ladda om.
tror faktiskt det är så här vi kommer få göra nu, i och med att den är tänkt så kommer rusa iväg annars. Landa. Inte landa där. Inte landa för nära. Katla, landa. Så. Spel. Ladda om. Vi kommer att dö på Katla om vi ska hålla på så här. Okej, nu har vi fått annat besök också. Det är typiskt. Det vi ska hålla på och försöka tämja här. Och den där kommer ju... Nej, jag tror att det släppte faktiskt. Ladda om. Varför? Vad är det med det här spelet nu? Jag tycker inte om det här spelet nu när det beter sig på det här viset. Varför vill den inte ladda om för? Vi tar 5 igen. Så. Nu är det omladdat. Nu sjunker ju narkotikan också här borta på den här T-rexen. Eller Torpon rättare sagt. Men det verkar som att T-rexen försöker fly nu i alla fall. Det känns som det. Kan vi dra en tredje också? Jag vill inte dra en till! Nej! Nej! Inte stång på gång! Det är inte läge för stång nu. Vi ska tämja T-rex. Spel! Spel! Oh. Nej! Vi sitter fast känns det som. Nej, det gjorde inte vi. Vi hann inte lyfta bara. Okej, okay. Spel! Spel! Det känns precis som att det är omlandningssekvensen som tar tid när vi försöker ladda om här. Eller när vi inte kan skjuta, när vi inte har någon pil. Det är precis som att vi inte får se den frekvensen. Är det. Men frågan är nu, nu har vi dragit i en massa pilar i den här T-rexen. Det verkar inte som att den vill ge upp. Så jag antar att det är nog ingen låglevlad om vi säger så. Ja, ja kompis, jag hör dig. Men som sagt, ibland... Kolla nu efter över sanddynan här. Nej, jag tror det var T-rex som var mycket närmare. Har den där gett upp på oss nu? Nej, det har den inte gjort. Nu kommer den! Kan vi dra en till? Kan vi dra en till när vi springer till Katla? Sådär! Katla! Hjälp oss! Ta oss härifrån! Sitter vi fast här nu? Nej, det gjorde vi inte. Bra. Oh, en gock elementron. Dit vill vi inte. Kan vi landa? Och? Ser inte när jag kommer över sanddyna där. Tycker inte om det. Här sitter vi bättre. Spel! Katla, oh Katla, du har dött mycket liv har du. Det har vi en till T-rex nu att ta hänsyn till. Så vi får nog börja och tänka oss lite för vad vi gör. Säger jag. Och släpper in T-rex jättenära igen. Och det har vi en till T-rex. Och en rock elemental här. Okej, vi har nog rätt mycket att ta hänsyn till här nu. Känns det som. Men vi har nästan dragit i 30 pilar i alla fall i den här T-rexen har vi gjort. Så vi kan nog utesluta med att det är en låglevlad T-rex. Kan vi göra. Nu kan vi inte landa här heller. Kan vi landa här nu? Här vet vi att du inte kommer upp ju. Om du inte har lärt dig någon hemlig väg här nu som du inte visste om förut. Okej, det är en elstorm här. Nej! Men varför tar det slut på... Varför tar det död på geväret för? Det här ska ju vara en elektrisk stång som tar död på all elektronik. Geväret är väl inte elektronik i alla fall? Det här kan förstöra våran tämning. För nu kommer Torpon gå upp på den där T-rexen. Eller ner menar jag. Men jag tror vi gör så att vi återkommer sen då när jag har fått ner den här T-rexen. Jag har faktiskt tittat på den här T-rexen innan. Det är en 120 T-rex. Det är därför vi tämjar den.
kan ju få lite glimt utav det nu kanske, när du står där. Nu tittar här. Där. en 120 han är det. Det var nog därför jag sa förut ett par gånger han. Men, okej. Okay. Men vi återkommer sen i alla fall när vi fortsätter och skjuta lite på den här rackaren. För jag tror att i och med att Torpon kommer gå ner nu. I och med att vi inte kan använda gevär. Vi skulle ha haft pilbåge med oss. Vad dumt. men i alla fall. Vi gör så att vi tar en liten paus och sen återkommer jag igen. Med mer pilar också bland annat. För det kommer behövas nu. Det är en... Vad är det för level på de här T-rexarna som är här förresten? De har ju precis spånat in. 64. 32. Och sen hade vi även en tredje här borta hade vi. Är det du där? 16. Och du är... Den vi försöker tämja. Ja. Så, nu har vi rätt ut lite. Wow. lite den mest komplicerade T-rex-tämningen jag personligen har varit med om. Wow. Geväret gick sönder en gång. Fick sticka lagare. så jag fick börja om på nytt två gånger och tämja T-rex. Kan vi ha dö på dig här? Så vore det jättebra faktiskt. För jag måste ha vatten som finns här. Är du också hög level? Det verkar nästan som att du är rätt hög level. Kanske skulle kollat lite på dig när jag gjorde någonting. Men i alla fall, det var här vi började tämningen utav den där T-rexen var det. Och som sagt, vi är en bra bit bort nu är vi. Kan vi få vatten här? Så, vi kan dricka i alla fall kan vi göra. Kan vi få någon mer prime ifrån där så tror jag det är rätt lugnt. Jag tyckte faktiskt att det såg rätt så säkert ut här borta. Det var därför jag stack ifrån T-rexen direkt. Jag tror inte det var någonting som kunde attackera den direkt. Nej, det är det inte heller. Just det, sen blev T-rexen attackerad också. Mitt i den här tämningen. Utav en viss fågel som finns nu i spelet. Nu har jag glömt bort vad de heter. Jag har inte tämt någon sån i alla fall. Det ser typ ut som små korpar nästan kan man säga. Att det ser ut som. Hur mycket tid har vi på dem här? Vi har 15 minuter nästan så det ska ju vara... Det ska vara lugnt så jag... Och ni var på T-rexen ni också! Okej, allting som kan gå fel med den här T-rex-tämningen har gått fel då. Kan vi se någon... Nej, 98,5 ändå en taming effectiness. Okej, är det bara för att det inte är jag som har gjort skada då? På den. Jag vet inte. Men i alla fall, jag ska ta och tämja upp den här T-rexen ska jag göra. Så vi måste ha... Jag får fixa lite mer prime för att göra. Sen så återkommer väl jag... Helt enkelt, när den här T-rexen är upptämd kommer jag göra. Sådär, då har vi vår lilla... nej, vänta här nu. Det var inte... Nej! Jag suttit och funderat på ett namn här. Då kom på ett tjejnamn, men det är kille. strunt samma. Lämna gärna namnförslag på i kommentarerna på vad den här lilla T-rexen ska få heta som slutlevel 178. Så det gick faktiskt bättre än vad jag trodde. Jag trodde vi skulle tappa mycket mer levlar, trodde vi. Så jag tämde upp den här fullt ut med Prime, gjorde jag. Men, som sagt, det är en bit hem härifrån är det. Så vi har en bit och vandrar faktiskt. Kan vi gå in? Vi bara testa en sak nu när vi ändå är här. Går du få in dinosaurier? Kan jag komma? Du, Rex, som inte har något namn. du sitter fast där. Okej. Okay. Det har inte ändrats någonting. Stenar kan fortfarande överlista T-rexar. Kommer du? Nu kommer du. jag tror vi gör så att jag kommer... Jag tror vi lämnar vårt lilla T-rex här faktiskt. Jag tror att jag gör så att... att jag kommer och...
och sticka hem och göra en sadel faktiskt. Så vi tar och hoppar på Katla här gör vi. Och flyger hem. Sen så ska, tror jag vi tar och gör en liten vandring hemåt och se hur många levlar vi kan få på vår nya kompis. På vår T-Rex. Så där, då är vi hemma igen är vi, och jag tror faktiskt att vi har fått så där jättemånga levlar tyvärr. Jag trodde att vi skulle ha många mer levlar än vad det verkar som jag har fått. Men i alla fall, vi ska se hur många levlar vi har här. Vi ska titta här nu. Ja, det är med Lillen också förresten. Det glömde jag säga. Jag hoppas att Lillen har fått någon level också nu. Vi ska se här. Jag tror faktiskt vi har 5000 liv. Jag skulle gärna vilja ha upp det. Ja, jag tror vi tar och levlar liv. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 levlar exakt fick vi faktiskt. Det var mer levlar än vad jag trodde vi skulle få. Var det. Så vi har en level nu på 188 på vår Rex. Och som sagt, lämna gärna namnförslag på vad ni tycker att Rexen ska heta faktiskt. Och du Lillan, jag tror det är lika bra att du fick ingen level. Du har nästan en hel level har du. Ska se här. Det som håller på att levla på Lillan faktiskt är att Lillan inte använt så mycket nu för tid. Det är just momentspeeden är det. Men som sagt, Lillen var inte så där jättehög level när vi tämde den fågeln heller. Däremot stora syster här har vi börjat få upp hyfsat moment speed på i alla fall. Har vi, så att vi tar oss ifrån drakar. gör vi. Jag tror faktiskt det. Jag kollat, det verkar nästan som att Katla, just när vi pratar om drakar, är snabbare än stora syster. Men jag tror inte det är så där jättepraktiskt om man ska ta Katla och hämta drakägg faktiskt. För jag tror att Katla har nog rätt svårt att komma in i de här drakborna faktiskt tror jag. Så jag tror faktiskt att ska vi hämta något mer drakägg, så jag hoppas att vi kommer göra någon gång. Så kommer vi nog göra det med stora syster faktiskt. Jag tänkte att vi skulle få en level till här, för vi har nästan en... Vi har nästan en level D här har vi.
Ska vi räcka det med dörren här? Anklo! Kom igen, Anklo! Säg inte att du är jättehög level. Säg inte att du är jättehög level. Jag såg faktiskt där nu att när vi precis började vår vandring så hade vi faktiskt en död på en dinosaurie som var i rätt hög level. Såja. Men jag tror faktiskt att vi gör så att vi rundar av dagens avsnitt utav Arker. Vi har tämt en T-rex. En i mängden utav alla T-rexer som vi har tämt. Men i alla fall, jag tror faktiskt att vi ska se om vi inte kan försöka levla lite liv och sen lite lite melee damage på den här T-rexen, så tror jag faktiskt vi kan ha den till och jaga deathworms faktiskt. Jag tror vi kan det faktiskt. Vi ska nog prova det tror jag. Så jag kommer nog försöka levla den här rackan lite off-cam tror jag. Men som sagt, lämna gärna namnförslag på vad den här T-rex-hanen ska heta. Och med det så säger jag så som vanligt att gilla, kommentera och prenumerera om ni ser mer utav mig, Jumbomil. Och så vill jag passa på och tacka alla som har tittat på denna lilla video. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video en annan gång. Hej då! Förresten, du kompis måste ju ha fått någon level. Du hade level. Kan vi? Vad är du för level? Du är level 34 är du. Så. Mer liv på dig, bara bättre.